Förlust för AIK 4-7 och som lök på laxen nedknuffade till tredje plats. Och den här jättefina målskillnaden ni hade gentemot Leksand raderad och dessutom sämre nu. Tankar, Thomas Mittell? Ja, att vi såklart är jäkligt besvikna på vår prestation över 60 minuter. Tycker vi kom ut bra första 10, spela som vi ville, som vi önskar att spela. Efter det tycker jag vi tappar ödmjukhet. Dräller med pucken och vill inte riktigt gå in i närkamper och framför eget mål, jag vet inte, 3, 4 eller 5 skrapar de ju dit på tredje pucken tror jag. Så vi har inte haft det problemet innan och jag hoppas att det inte upprepar sig, men idag var det ett jätteproblem. De första 4 baklängesmålen, de kom inom 3 minuter och 25 sekunder om jag räknar rätt här. Hur är det ens möjligt när man borde ha det självförtroende som ni har och är det i läget? Ni har ju liksom allt att vinna på något vis. Nej, men jag tycker att både deras första och andra är ju bedrövligt rent och sagt runt egen kasse. Sen gör de 3:an i powerplay och 4:an slår vi bom på så får de styra in den också. Så, ja, det går fort i hockey tyvärr, men deras tredje var väl det enda som var riktigt som man kan köpa. Liksom. Men fram till dess så är vi inte fantastiska, men inte katastrof heller, men det är klart att de där 3, 4, 5 minuterna där förstör ju mycket av kvällen. Sen upprepar sig ju det. Ni kom ju igen där i tredje. Kom ut med en helt annan fart och intensitet. Sen upprepar det sig här och jag tror det var 7 sekunder mellan mål nummer 6 och 7 bakåt. Ja, jag tycker laget alltså, försöker att bita ihop inför sista och kommer ut starkt. Vi får 4-2, vi får något att gå på och sen... återigen, både 5:an och 6:an och 7:an är ju som att vi ger bort eller att de skrapar in en tredje puck. Och det går inte att vinna dem. Det spelar ingen roll liksom, vad vi ritar upp i övrigt, utan det måste vi göra bättre. Du tog ingen timeout på hela matchen? Nej, det skulle väl varit i andra där, men det var ju 13 sekunder kvar på något sätt av perioden, så jag kände att jag inte ville slänga bort den så där, men sen nu efterhand är det klart man kunde ha tagit den efter 2:an till exempel, men jag tyckte mer att det var individuella misstag som var problemet och inte att vi hade jätteproblem som lag och energin på bänken var bra också, så men det är klart så här i efterhand kunde man gjort det och jag vet inte om det hade blivit någon förändring. Det gäller att vinna sina kamper där ute. Du bytte målvakt i alla fall till tredje perioden, vad var tanken där då? Det var att försöka hitta på någonting. Vi skramlade om lite i linesen och sådär. Det var väl inte målvaktens fel att vi släppte alla 4. Sen är det klart en bra dag kan han väl kanske ta 1 eller 2. Men vi har andra problem också idag. Så. Det har inte varit något större problem innan så jag hoppas att det inte återupprepar sig. Det kom ju ändå från en fin svit med 5 raka vinster och sen var det en 2-3 förlust mot Oskarshamn, en uddemot förlust där. Vad är det som gör att det i det här läget, vad tänker jag, förstår att det är svårt, men alltså rent så här, vad är det mentalt som händer i huvudet när man kollapsar i det här läget? Ja, jag vet inte om det är någon mental kollaps där. Jag tycker att det är att vi enskilt måste se varandra i spegeln eller se sig själv i spegeln och se om man gör allt för att vinna de kamperna som krävs där ute. Det är väl mest det. Jag tycker totalt sett att första 10 är helt okej. Jag tycker starten på sista perioden är också men ganska bra. Liksom. Vi ger det chansen men vi släpper ju så billiga mål så det är ju helt, jag vet inte vad jag ska säga. Det går inte att vinna då så att mental kollaps eller inte, jag vet inte. Men ett jävla problem, 5 meter runt egen kasse så det är väl det största problemet. Men ni ska ändå slåss om en plats till SHL så att, vad tänker du, vad kan du göra nu? Det är ju bara 5 matcher kvar av den här serien. Ja men exakt, vi får gräva ner oss ordentligt idag och sen imorgon är det torsdag, då ska vi träna och sen har vi Karlskoga på fredag så vi behöver ju rätta till de här sakerna rent spontant nu efter så känns det ju som att det runt kassen var ett stort problem idag. Det är ju svårt att analysera så här direkt efter men det är väl känslan, kamperna runt egen kasse och sen kanske få fast lite fler puckar i deras zon. Jag tänker också på att ni hade ganska långt samtal här efteråt. Jag vet inte om det var du eller David eller vem som pratade. Men vad var budskapet utan att gå in i detalj? Nej, men det är väl att det ser ju energi... Jag ska inte säga energilöst ut, men det ser ju jävligt soft ut i vissa närkamper som är jävligt viktiga i hockey. Så det är väl klart att alla är besvikna
och sådär. Men om alla vill göra ett eller två stora misstag per match, och då blir det jävligt många misstag och då släpper man i många mål. Så vi behöver framförallt rätta till det. Vi skapar väl tillräckligt för att göra tillräckligt med mål för att vinna. Men återigen, de 5 meterna runt egen kasse var inte bra idag. Ja, programmet som är kvar då, det är BIK borta på fredag, sen är Leksand hemma på tisdag. Det känns ju som en nyckelmatch, för sen är det Löven borta, Vita Hästen hemma och Troja hemma. Men just Leksand, ni måste ju förbi dem nu för att ni ska ha en chans att komma förbi överhuvudtaget där på slutet. Ja, det är just nu så här tajt in på match känns det som det minsta problemet var dem, eller vad vi behöver göra just mot dem, utan vi har en... Men där har ni ändå chansen, tänker jag, att koppla ett grepp och ha det i egna händer. Ja, absolut. Jag förstår att ni spekulerar i det, men vi behöver analysera den här matchen i kväll och i natt, och sen behöver vi komma med en plan imorgon och se till att vara redo på fredag, för vi behöver ha 3 poäng där först och främst, och sen får vi se. Känner du rent spontant komma till den hockeyallsvenska finalen eller försöka ta sig upp till ett kval genom Meka Hockeyrace eller vad det heter? Vilket känns bäst för AIK? Men det är väl klart att vi siktar på att komma topp 2, det är inget snack. Men som sagt, vi har lite jobb att göra innan vi behöver titta i den där tabellen. Så vi behöver få ordning på vissa grejer i spelet och sen tar vi det därifrån. Men måste man inte titta på tabellen i det här läget av säsongen? Ja, jag vet inte. Jag tror alla har hyfsat koll på hur det ser ut. Men vi behöver skrapa ihop så många poäng vi kan. Och jag tror att alla är fullt medvetna om att det är tajt och att det är viktiga matcher. Så jag tror inte jag behöver påminna dem så jättemycket. När man såg ju 3D, där kom ni ut med en helt annan fart och frenesi, tycker jag. Alltså, första målet där. Men sen var det som att det blev lite tappad energi. Ja, men jag tycker första 7, 8, 9 minuterna på matchen är bra, och jag tycker att starten på 3D är också bra, så att det är klart att vissa ljusglimtar finns det absolut, men totalt sett är det en stor besvikelse såklart, och alla är ruggigt besvikna, så att Jag tycker du kan ju inte spela själv. Det enda du kan göra det är att få dem att komma ut i resterande matcher som de gjorde i 3D. Har du några bra tankar på vad man kan göra? Nej, men jag tyckte vi startade matchen bra också, så jag tycker att närvaron var ju där från start liksom, och den förberedelsen hade spelarna gjort bra tycker jag, så det har inget att klaga på. Men däremot tycker jag vi tappar ödmjukheten 10 minuter in i första, och sen att vi släpper för softa och mjuka mål liksom. Vi är ruggigt besvikna på resultatet och på prestationen över 60 minuter, så grundproblemet tycker jag inte är att vi inte är förberedda och spelarna inte är redo, för det tyckte jag vi var, men ödmjukheten och vikten av varje närkamp där ute fick vi väl bevis på idag. Allra sist, hur jobbar du med det här? Kör du en och en med spelarna nu, eller försöker du mer ta det med hela gruppen? Nej, men det är väl blandat. Som sagt, måste se matchen och se vad som egentligen hände på alla målen och fler situationer än det, så det blir säkert lite blandad kompott. Vi får se exakt hur vi gör imorgon, men det blir säkert blandat.